Ibland när du har spelat in ett ljud kan du behöva skriva av exakt vad som sägs för att kunna jobba vidare med en analys. Det är ett drygt och tidsödande arbete. Tänk om någon kunde göra det åt dig. Och det går faktiskt. Du kan få en automatisk transkribering direkt in i Word. Men innan jag visar hur det funkar så är det några saker du behöver veta. Det fungerar bara i Word Online. Du måste alltså vara ansluten till internet och jobba med Word i din webbläsare. Och i och med att den här transkriberingen görs online så får du absolut inte använda den här metoden för inspelningar som innehåller känsliga personuppgifter eller sekretessskyddad information. Det kommer heller inte att bli perfekt. Du kommer att behöva lyssna och korrekturläsa, men du kommer ändå att spara jättemycket tid jämfört med att skriva av allting själv. Och kvaliteten på ljudet är viktig. Om ljudet är brusigt eller om ni pratar i munnen på varann eller om det är oväsen i bakgrunden, då kommer det att gå mycket sämre. Jag föredrar att börja via OneDrive, för det är ändå här filerna kommer att hamna sen och då tycker jag att jag har bättre koll. Så i OneDrive går jag upp och klickar på nytt och väljer att jag vill ha ett nytt Word-dokument. Och när det har skapats så tar jag och börjar med att namnge det. Det kommer att bli väldigt praktiskt för mig sen. Så jag klickar här uppe och så skriver jag vad det ska heta. Sådär ja. Sen behöver jag inte bry mig om att spara mer för den här kommer att autospara. Men det är praktiskt att ha den döpt. Och nu behöver jag hitta funktionen för att transkribera. Och den finns här under dikteringsknappen. Så jag får trycka på den lilla neråtpilen och så väljer jag att jag vill transkribera. Och jag kontrollerar här så att det är inställt på det språk som talas i samtalet. Och sen behöver jag bara klicka på ladda upp ljud och hitta ljudet på min dator. Och sen tar det en stund. Nu har jag ett väldigt kort samtal som exempel här. Det är bara 2 minuter långt. Men om det här är ett långt samtal så kommer det ta en god stund. Då kan du hitta på något annat under tiden. Och där var det färdigt. Och nu är det alltså väldigt viktigt att jag lyssnar igenom och korrekturläser det här. Och det gör jag genom att klicka på spela-knappen här uppe. Och då kommer min ljudfil att börja spelas upp och så samtidigt så markeras det vad det är som har skrivits av. Och när jag hittar ett fel, då får jag pausa och korrigera det felet. Jo, jag tänkte på en sak att vi har ju en grej gemensamt och det är att vi bägge ska ha kopplingar till e-mail. Whoops, fel redan i den första. Jag klickar på att jag vill redigera den. Och när jag har korrigerat så bekräftar jag att det är så det ska vara. Och sen kan jag fortsätta med nästa. Och det här kan ju ta en stund och då kan det vara bra att veta att det går också att hoppa framåt och bakåt mellan de här olika avskriftsgrejerna. Men jag tar och går igenom min transkribering nu. Jag skulle säga en sak till och det är att Word försöker ju identifiera vem som pratar. Och det kan också ibland bli fel. Och det kan jag också rätta till genom att klicka på att jag vill redigera. Och här är det också så att jag, om jag vill, kan lägga in någonting annat istället för att det bara ska stå talare 1 och talare 2. Så kanske jag vill att det ska vara tydligt vem det är som är intervjuaren. Så jag bockar för att jag vill ändra alla talare 1 till att det ska stå intervjuare istället. Och så bekräftar jag det. Och när jag känner mig helt nöjd, då klickar jag här att jag vill lägga till transkriberingen i dokumentet. Och då kan jag välja att jag vill lägga till endast texten, att jag vill lägga till med vem som talar eller med tidsstämplar eller både med vem som talar och tidsstämplar. Och det här kan vara lite praktiskt för min analys för då blir det lättare att hitta sen. Så jag väljer den sista. Och där är den tillagd i mitt dokument. Och sen är det ju inte kört om jag upptäcker något mer som behöver ändras i korrektur. För jag kan ju bara gå in och ändra här i Word-dokumentet också. Och Word Online sparar alltså det här automatiskt. Och om jag nu tar och går tillbaka till min OneDrive, jag bara stänger Word-dokumentet, så ska vi titta här vad som har hänt. Här ligger nu filen med mitt transkriberade samtal. Men här har jag också fått en helt ny mapp. Och i den här mappen, här finns den här ljudfilen som jag laddade upp. Så den sparas alltså också online. Och så några tekniktips. Använd en så bra ljudinspelare som möjligt så att du får ett rent och klart ljud utan brus. Och tänk på det där med att inte prata i munnen på varandra.
För närvarande finns det stöd för MP3, MP4, M4A och Wave. Det kan förändras, men det är de som finns att hålla sig till just nu. Du har inte obegränsat med tid för transkribering. Man får transkribera max 300 minuter per månad. Och man kan heller inte ladda upp hur stora filer som helst. Men om det endast är ljudfiler du laddar upp så bör det inte vara några som helst problem. Och sen kan det också spela roll vilken webbläsare du använder. Jag testade i Chrome och det funkade bra. Men om du får krångel så prova i Microsoft Edge. Och så kom ihåg att du aldrig får använda den här metoden för filer som innehåller känsliga personuppgifter eller sekretesskyddad information. Lycka till med transkriberingen!